vad du väger. Vad har vi ens köpt? Jag måste stå och se, I guess. Fint. Den jävla diskokula. Ibland funderar jag på om jag behöver glasögon när jag sitter så här. Ja, men fuck off. Vi får väl leva med det här. Bättre än så här blir det inte just nu. När man har ett fönster precis här. Right där. Där ligger solen. Hej på er! Välkomna till kanalen. Välkomna tillbaka till kanalen. Välkomna till en ny video, till en video. Jag har inte jättemycket alternativ idag. För som ni ser, det kommer såna glimtar av min diskokula som jag just nu inte orkar plocka ner. För att jag är för kort. För att plocka ner den, så vi får handskas med det här. Det är bättre än hela solen. Alltid något. Vi kör en dollarstårhal. För att jag och min gubbe. Så gammal är han inte. Jag brukar säga gubben. Han. Jag och min kar. Var på dollarstore med min mor för några dagar sedan. Kommer inte ihåg vilken dag det var heller just nu. Men ja, i alla fall. Ska visa er vad vi köpte. Det kan bli spännande för jag typ glömt bort hälften. Ja, vi går väl uppifrån och neråt i påsen. En filt med citroner. För att jag har tittat på den jättelänge på dollarstore. Jag har en grej för citroner på grejer. Jag tycker det är fint. Så den här gången bestämde jag mig för att köpa den. Eller det var mer min kar som sa att du ska ha den punkt. Så jag ska ha den här i min fåtölj. Den kostade 80 kronor. Inte så farligt. Hur fan tänkte jag det här? Vart ska jag lägga all det? Ja, vi löser det. Vi köpte även ett ljusbord. För A4 storlek. Vi håller ju på att tatuera och grejer. Det är enklare. Och rita av skissar och grejer. Så det är nice. Kostade 200. Faktiskt inte så farligt. Jag köpte 3 par trosor. Här håller jag bara 2 för att ett par ligger i tvätten. De kostade 40 kronor styck. Det är svarta. Vad mer ska man säga? Det är svarta trosor. Han köpte sig en parfym. Han äger ingen sen innan. Så vi hittade en som luktar gott och inte för starkt. Och den parfymen kostade 50 kronor. Tror jag. Jag tror det ska vara ett kvitto här någonstans. Hej. Så kanske ni kan få reda på priser och sånt där. För det brukar jag vara fantastiskt jävla dålig på. Nu ska vi se. Ska jag behöva leta på det här kvittot också varenda gång? Jo, 50 kronor. Sen köpte även jag 2 parfymer. För jag stod och försökte välja mellan 2 stycken. Till slut sa min kar att ta båda. Så det blev 2 stycken. Det blev... Ska vi se. Den här, jag vet fan inte om den gör fokus av sig själv nu. I alla fall, den. Och... Den här, oh vad bra det syns. Jag hoppas att det är fokus. Jag behöver glasögon. Ja, och som ni såg, de kostar också 50 kronor. Sen köpte vi en ny kattleksak till våra damer. De har en sån här mjuk grej med kattmynta i. Det är en morot. Den har varit med i typ 2 år nu, så... Jag tänkte att vi kan köpa en till och en ny. Och bara för att jag kan så köpte jag en roséflaska. Sen fick jag med ett gott skratt åt hur den här sitter fast. För den sitter ju bara med en. Jag menar, hur är det enkelt för de som pysslar med snatteri, om man ska vara sån? Hur svårt är det att bara göra så?
Ja, sånt där som jag tänker på. För att jag är. Den kostade 40 kronor, det stod till och med på den. Sen köpte vi bikarbonat. För att det är bra att ha till väldigt mycket. Nu ska vi se om jag hittar den. Den kostade så mycket som 30 kronor. Vilket är billigt och bra. För det kan man använda till mycket. Blanda det med vatten mot halsbränna. Bra som propprengörare i diskon. Men snälla någon, vad hände med min svenska? Köpte även 3 paket våtservetter med aloe vera. Som jag nu inser att det hade jag inte alls behövt att köpa. För jag har en hel påse med våtservetter som jag fick av min mor. I omgångar. Men i alla fall, nu finns det mer. Och de kostade så mycket som vart fasiken tog ni vägen. 10 kronor styck, så 30 kronor för allihop. Sen köpte vi diskmedel. Bra att ha sånt som går åt. Kostade 30 kronor styck. Vi köpte en med citron och en med äpple. För att... kände för det. Anna här, kvitto fan. Sen köpte jag växtnäring för att det tyckte jag var en bra idé. Det är inte alls så att mina växter är hemma växer som ogräs ändå. Men ja, köpte det. Tänkte jag kan ju prova. Kostar 60 kronor. Den står till och med på den. Så det är nice. Köpte sopsäckar. Det var... hallå? Jag har gått vilse i mitt kvitto. Det var 2 för 20. Hen hittade ett doftljus som vi båda faktiskt tyckte om. Vi tittade på det en annan gång när vi var där, men då var jag lite så här ekonomisnål, typ. Luktar väldigt gott faktiskt. Det kostade hela 90 kronor. Så, lite dyrt. Men det går bra. En gammalstavla. Jag vet inte varför jag inte köpte fler. Det hade varit bra, fast jag har. Men jag gillar att ha möjligheten att variera i storleken. Just nu har jag väldigt många av samma. Det här är en 21x30, vilket otta. Ja, kostade 20 kronor. Köpte 2 stycken trepack med tändare. Kostar 20 kronor styck. Tändare är något som går åt där hemma. För att jag röker, vi tänder ljus, rökelser. Ja, tändare, det går åt det här hemma. Plus att man har ju förmåga att röra bort dem. Ett vax till håret. För han har använt mitt. Och han tycker väldigt mycket om det. Och uppenbarligen så behöver ju inte jag använda vax. Nu när jag har dreads så det fick bli en sån, för den tycker han om. 40 kronor. Då ska vi se på nästa. Du var väldigt sned och ful. 2 tuber med Yukon salva. Det är också något som går åt här hemma, för det använder vi när vi har nya tatueringar. Vilket händer fruktansvärt ofta har jag märkt. Så de här går åt. Kostar 20 kronor styck, det är... precis samma som om vi hade köpt dem på Ica. Men det var att vi var ju ändå där så vi kunde lika väl köpa dem. Och sist men inte minst lite smink. För att varför inte? Köpte en ögonbrynsgel ifrån Teknik. I färgen Dark. Den kostade så mycket som 30 kronor. Inte illa. Billigt och bra. Köpte även en highlighter. Och den... hallå, fokus. Där ja. Den har jag haft förut. Tyckte väldigt mycket om den. Men jag har tappat bort min. Och den kostade 40 kronor. Sen köpte jag 2 stycken där lipkits. Också ifrån Teknik. Här är det någon fokus. Där. Ett i Tea Rose och Vintage Red. Ska vi se, vad kostade de då? 40 kronor styck. Så inte så illa ändå, faktiskt. Jag ser på fasiken. Det var allt vi köpte. Det var mindre än vad jag trodde. Alltid samma så här. Var det inte mer? Men tack för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas ni har tyckt om den. Har ni gjort det så glöm inte att trycka tummen upp. Och glöm inte att kommentera. Prenumerera och följa med på mina sociala medier. De finns länkade här nere. Precis som vanligt. Och även min Selfie Store finns länkad här nere i beskrivningen. En påfyllning kommer inom ett par veckor. Ta inte ordet par för ordagrant. Ni får ha det så bra. Tills ses nästa video. Hej!